Jack satt högt i sin gamla Toyota Land Cruiser. Solen steg långsamt över den torra australiska jordbruksmarken. Han hade varit vaken sedan gryningen. Idag skulle bli en lång dag. Runt honom sträckte sig eukalyptusträden med fåglar som sjöng dämpat. Han höll radion nära. Rangers skickade ibland signaler om skadade djur eller upptäckter av fällor. Jack älskade sitt jobb även om det var farligt. Att rädda vilda djur och bekämpa braconniers gjorde honom stolt. Men han visste att hoten i området var verkliga. Han körde långsamt, spanade efter märken eller ovanliga rörelser i gräset. Plötsligt bröt ett svagt ljud tystnaden. Något prasslade. Jack stannade bilen och klev ut. Hans stövlar rasslade mot marken. Han gick försiktigt mot ljudet med en mjuk röst. Där bakom några buskar låg en stor röd känguru. Djuret andades tungt. Jack såg direkt att den hade ont i sitt bakben. Hans hjärta bultade. Det var en fälla runt känguruns fot, en brutal stålfälla. Djuret måste ha kämpat hårt för att slita sig loss. Jack satte sig på huk. Du är säker nu. Jag ska hjälpa dig, mumlade han varsamt. Han tog snabbt fram verktyg och började öppna fällan. Kängurun försökte resa sig men föll omkull. Jack visste att braconniers ibland patrullerade i området för att kolla sina fällor. Hans blick för över buskarna, alltid vaksam. Han arbetade snabbt med hjärtat i halsgropen. Till slut lossnade fällan. Kängurun skakade av smärta. Jack undersökte såret. Det här måste sys och rengöras. Mumlade han. Med vana händer bandagerade han benet provisoriskt. Mobilen hade dålig täckning, men han lyckades ringa Sara, en veterinär och vän. Jag har hittat en skadad känguru. Såret ser allvarligt ut. Kan du möta mig vid vägen om en timme? Självklart. Jag tar med allt vi behöver, svarade Sara snabbt. Jack lyfte försiktigt kängurun på en filt och bar den till bilen. Han undvek att göra för mycket oväsen. Borta i buskarna hördes avlägsna röster. Han höll andan, kikade snabbt upp och såg två gestalter smyga i fjärran. Luften var torr och sprakade av hetta när Jack körde längre in i buschen. Vägarna blev smalare och marken fylldes av spår. Han granskade varje sten och fläck. En koltrast skrek abrupt högt i ett träd. Någon hade varit här nyligen. Han böjde sig ner och såg djupt avlånga fotspår i den röda jorden. Jack kände hur pulsen ökade. Han tog snabbt fram sin kamera och dokumenterade spåren noga. Lite längre bort i skogen upptäckte han flera grova snaror, gömda under grenar. Några hade blod på stålet. Han kände ilska brinna i bröstet. Varje snara betydde fara för djuren. Försiktigt klippte han upp fällorna och dokumenterade med bilder till myndigheterna. Han rörde sig långsamt och tyst mellan träden, vaksam på ljud och rörelser. Plötsligt hörde han ett svagt pip. Han följde ljudet, hjärtat bultande. Under en låg gren låg en liten koalaunge, på marken istället för i trädet. Den andades tungt och rörde sig knappt. Jack satte sig på huk. Lilla vän, du verkar sjuk, viskade han. Han plockade upp koalan försiktigt och kände hur varm den var.
Han visste att solen och stressen var dåliga för den svaga kroppen. Med koalan insvept i sin jacka gick Jack snabbt tillbaka till barnen till bilen. Han lade ungen jämte kängurun, kollade så de båda låg bekvämt och la över en blöt handduk för att kyla ner koalan. Han visste att tiden var knapp. Han ringde Sara igen. Jag har nu även en koalaunge, svårt med andningen. Kan du ta med extra syrgas? Jag ordnar det, jag är snart där, svarade Sara, rösten allvarlig. Jack körde försiktigt mot mötesplatsen, hela tiden med ögonen på vägkanten. Fler kollapsade buskar och jämn mark visade att djuren sprungit i panik. Han stannade för att ta fler foton på skadorna i vegetationen, värdefullt bevis för polisen. I slutet av dagen, när han satte sig vid motorns värme, anade han rörelser utanför ljuskäglan. 2 gestalter smög bland skuggorna med tunga säckar över axlarna. Jack stelnade till och sänkte sig djupare ner i sätet. Dagen efter var himlen täckt av röda moln och röken låg tjock över träden. Jack vaknade plötsligt av ett konstigt ljus genom fönstret. Det doftade bränt. Han rusade ut framför bilen och såg en mörk pelare av rök stiga mot horisonten. Fåglar flög i panik och kräftan kände han trycket i bröstet. Något stort stod på spel. Jack tog radioapparaten och slog snabbt på nödfrekvensen. Sara, det brinner. Röken är nära floden, på väg mot reservatet. En brusig röst svarade. Vi larmar brandgruppen nu. Du måste börja samla djur mot vattnet. Han packade ner vattenflaskorna, tog på sig hatten och rusade ut mot gläntan. Markens torra löv brann redan fläckvis längre bort. Han såg ett gäng Vallabys skutta förvirrat fram och tillbaka. Kom nu, följ med mig, ropade han högt. Hoppades de skulle reagera på hans röst. Jack tog takten framåt och ropade på djuren samtidigt. En stressad emu dundrade ut genom busken och han viftade med armarna för att styra den mot floden. Röken blev tjockare. Han började hosta. Han sprang bakåt, letade efter fler djur på vägen. Koalan och kängurun låg fortfarande i bilen. Plötsligt hörde han över radion. Jack, vinden har vänt. Elden är på väg mot dig. Han svor tyst och ökade farten. Och klarar ni att få ut vattenpumpen till stranden? Sara svarade andfått. Brandmännen är på väg. De tar med extra slangar. Skynda! När han närmade sig vattnet kände han värmen bakom ryggen. Flammorna spred sig snabbt över marken. Djuren började samlas vid den grunda stranden. Några små wallabies darrade nära hans fötter. Han såg hur lågorna åt sig över gräset. Röken brände i ögonen. Radion sprakade igen. Behöver du hjälp? Jack tittade sig omkring på sina kollegor som samlats. Samla ihop alla ni hittar. Vi guidar dem i vattnet om behövs, sade han snabbt. Några fåglar kastade sig över vattnet och satte sig på grenar i flottarna. Elden mullrade som en storm närmare nu. Jack vände sig mot sina kollegor. Håll ihop gruppen, ingen tappar bort varandra. Han såg att flera smådjur låg kvar vid kanten. Han sprang tillbaka, tog upp 2 pigga possums, lade dem i sin jacka och vände åter. En brandbil dök upp med tjutande sirener. Brandmän bar slangar och började spruta vatten på buskarna.
Jack såg Sara springa fram mot floden, syrgastuben i handen. Hon bara nickade kort. Flammorna kastade långa skuggor över vattnet. När natten äntligen blev tystare stod Jack bredvid floden och vilade armarna mot knäna. Ansiktet var svart av sot, tröjan sönderriven. Hans lilla team satt på marken runt honom. De var utmattade men lättade. Doften av rök fanns kvar i luften, men lågorna var borta. Brandmännen samlade ihop sina utrustningar och flera djur låg inlindade i filtar nära vattnet. Jack såg på Sara, som vårdade en liten vallaby. Hon log när hon såg att Jack tittade. De klarade sig, nästan allihop, sa hon med låg röst. Jack såg bort mot bilen där koalan sov tryggt och kängurun låg lindad i bandage. Några fåglar hade de bundit fast för att vila i en låda. Plötsligt hördes ljud av motorer längre bort i skogen. Polisen kom genom röken, följda av några gröna jeepar. En av poliserna gick fram till Jack. Vi har spårat brännskadorna och hittat brakonerarna. Era bilder hjälpte oss. Jack nickade, kände en lättnad som var svår att sätta ord på. De kunde inte rädda allt. Vissa djur var borta för alltid. Marken var svart av aska och trädens grenar var sönderbrända. Men de flesta av de skadade djuren hade klarat sig tack vare deras arbete. Teamet samlade ihop vattenflaskor och mat, gav små bitar till djuren. Det fanns alltid mer att göra, men just nu fick de andas ut. En svag vind spred askan genom morgonluften. Jack gick några steg in i skogen, där elden stannat. Jorden luktade bränt, men bland brända stubbar såg han nya gröna blad. Små myror kröp över den varma jorden. Livet fanns kvar, trots natten. Han satte sig på en sten och tittade ut mot landskapet. Kan vi verkligen återställa allt det här? Frågade Sara och satte sig bredvid honom. Jack funderade ett ögonblick. Vi kan börja här och nu med de djur vi har. Fler kommer tillbaka om vi skyddar skogen. Sara skrattade trött. Då får vi jobba hårt. Jack höll med. Han kände sig mer beslutsam än någonsin. Han visste nu att det fanns krafter som ville förstöra, men också människor som kämpade för djuren. Han såg ut över det svarta landskapet som förvandlats under natten. När morgonen kom samlade de in burar och mediciner, lastade bilen och sa adjö till räddningsteamet. Polisen viftade när de körde förbi och lovade hålla kontakt. Jack såg i backspegeln hur elden bara var ett minne nu, men jobben var långt ifrån slut. Han bestämde sig för att vara kvar, hjälpa till med återplantering, bygga nya skydd och lära andra hur man tar hand om djuren. Varje dag skulle han gå ut i skogen, leta efter tecken på liv och skydda dem som inte kan skydda sig själva. Elden hade tagit mycket den natten, men Jack hade vunnit något tillbaka, hopp om att man alltid kan börja om hur svårt det än varit.